Ja. Gick jag runt, gjorde så, tog mig mellan benen. Vad fan håller du på med? Ja. Jag bara, sorry, jag har Tourettes. Hejsan, jag heter Majken. Hej, jag heter Alvin. Och vi är här för att svara på frågor som du aldrig vågat fråga någon med Tourettes. Är tics och Tourettes samma sak? Finns det olika sorters Tourettes? När man har Tourettes så har man ju också tics. Det är det går ut på liksom. För att få diagnosen Tourettes tror jag att man måste ha haft både verbala, alltså ljudliga tics, och även motoriska som är blinkningar och rörelsetics i typ över ett år eller något sånt. Ja. Men tics är också väldigt vanligt. Det finns olika versioner, jag vet inte om det finns olika diagnoser, tror jag att det stod. Nej, Nej. men det finns ju olika grad. Jag har en väldigt mild grad av Tourettes. Jag är inte medicinerad. Men jag har inte haft så mycket verbala tics. Alltså mer typ små harklingar eller små visslingar. Men jag har aldrig haft ord eller så. Nej, det har jag. Jag har mycket ord. Det är nästan på en sån här skala. Desto grövre, desto liksom bättre. Ja. Jag fattar. Men det är inte särskilt vanligt att ha just svordomar. Nej. Dock så är det många som tror att det är vanligt. Men det är inte så vanligt. Nej, inte alls. Att ha det. Nej. Triggas tics av andra som har tics? Det beror på från person till person. Men det kan definitivt trigga. För mig i alla fall. Jag träffade en kompis för någon sommar sedan som hade exakt samma tics som jag. Och det blev vi båda två helt plötsligt Han hade samma? Ja, vi hade båda sådana nickningar. Wow. Och då blev det att det var så när vi cyklade så våra cykelhjälmar skakade så fram och tillbaka. Det var lite roligt. Har du tänkt på orden innan de kommer ut? Nej, jag tänker inte på orden direkt. Men det är där, jag kan däremot känna av om någonting kommer komma ibland. Och det är kanske mer att det liksom bubblar inifrån. Att jag känner att jag är stressad, har den här ångesten. Och då blir det per automatik mer tics. Ja. Men jag skulle inte säga att jag liksom i mitt huvud kanske planerar eller väljer vilka ord jag kommer säga. För det händer så snabbt. Det är lite som om du slår dig på bordskanten och sen säger liksom en svordom. Ja. Han du tänka då innan att du skulle säga den svordomen? Förmodligen inte. Det är lite samma sak där. Finns det någon anledning till att man har vissa ord som man säger vid ticsen? Okay, Bra fråga. Ja, då syftar ju de på verbala tics då. Det finns liksom som en skala. 1 kanske är fan och sen så högst upp är ett ord som jag förmodligen inte får säga här. Men liksom det är de grövsta orden. De vanliga svordomarna så kanske fan, jäkla liksom vardagliga ord. De är inte så betydelsefulla för de hör man till vardags liksom. Ja. Men sen de här lite grövre, de på något sätt, de ger ut 10 energi och kanske att säga fan ger bara ut 1 energi. Så jag skulle kunna säga fan 10 gånger. Men jag skulle också kunna säga den här andra svordomen som är grövre och då får jag ut 10 energi på en gång. Men bara den här extra energin som finns, eller den här lilla signalen då som kommer, att den bara försvinner så man kan bli lite lugn igen. Har ni fått ett tics i ett olämpligt tillfälle? Ett tillfälle var när vi satt på teater och det var ju liksom knäpptyst eller så här, förutom de som var på scenen. Och så gjorde jag det så. Alltså vi snackar typ så här, det var när jag var inne i en sån fas och jag gjorde det mycket. Och min mamma bara, Majken, tyst nu. För det var innan vi visste liksom vad det var. Som att det var att jag höll på att prassla med något, men det var liksom mina... Och då är det väl lite olämpligt, det kanske stör folk, men det är också så här, okej, vad ska jag göra? Ja. Jag tänker på en specifik incident. I Skärholmen, ett köpcentrum, om folk inte vet vad det är. Så ganska stort köpcentrum. Var vi inne i massa affärer, jag och min familj. Jag var väldigt trött den dagen. Hade inte ätit lunch. Och att äta lunch då, det är fortfarande viktigt, men var ännu viktigare då så att inte min energi dippa. Då fick jag ett utbrott till slut. För jag tyckte det var så jävla tråkigt att handla kläder. Och just då så sprang jag runt och skrek n-ordet i hela köpcentrumet. Ja, så. Och där är det också så här, när jag berättar det så är det väldigt viktigt att jag gör det tydligt att jag är inte rasist. Men just för att jag vet att det ordet är otroligt förbjudet. Då var det, eftersom att jag var så arg då. Det är så var det, det var den som var liksom, jag var på en 10 då.
Och då jagade min bonuspappa runt mig i parkeringshuset och försökte få tag på mig innan någon hade ihjäl mig. Hur kände du efteråt? Jag var såklart väldigt, väldigt ledsen. Liksom arg, besviken på mig själv. Varför säger jag de här sakerna? Vad är det för fel på mig? Det är nästan lite som om någon kommer in och tar över din kropp och sen så när du är klar, då kommer ditt normala jag tillbaks och bara, vad hände? Vad triggar dina tics? När jag är stressad. När jag är mycket i skolan eller så här, mycket på gång. Eller om jag är nervös inför någonting. När man blir taggad på någonting liksom. Så typ när jag tävlar i dans, innan en tävling så kan det bli jättemycket. Ja. Och sen så blir jag ofta så här, jag blir ju trött på mina tics också, då börjar jag gråta och så blir jag arg liksom för att jag har tics liksom. Man är exalterad, man är spänd eller liksom nervös. När det är stora folksamlingar kan jag också få tics. Men även fast jag är ganska lugn när det är mycket människor, jag gillar ändå att vara omkring många människor, så kan det trigga ticsen. Ja. Är det sant att ni säger massa könsord? När kom den? Och det är inget fel med den frågan, absolut inte. Det är sant att jag skriker massa sånt, eller säger. Ja. Jag har aldrig sagt några svordomar utöver liksom det vanliga som folk utan Tourettes också gör. Liksom. Att skrika könsorgan och liksom svordomar är en ganska liten procent av de som har det. Vad är ditt pinsammaste tics? Jag har fått många genom åren. Jag hade en, såg ungefär ut så här. Ja. Gick jag runt, gjorde så, tog mig mellan benen. Det var inte jättepoppis. Det var otroligt pinsamt. För det gick inte liksom så här, mamma, vad fan håller du på med? Ja. Jag bara, sorry, jag har Tourettes. Det var med att jag hade ett sånt här där jag gjorde så här. Jag spände upp ögonen och händerna samtidigt. Man ser på gamla videos när jag sjunger typ i min kör och sånt. Så bara ser man hur jag bara... Alltså, nej men de förändras ju lite över tid. Jag har inte kvar detta heller liksom. Och sen så bara, kommer du ihåg när du hade detta tixet? Och jag bara, just det. Jag har haft många sådana konversationer hemma. Märker du av det själv? Till viss del. Alltså om vi säger att jag har haft med harklingar som... Ibland kan jag märka av dem, men ibland inte. Men när jag får typ någon form av liksom tics-attack, som man kan förklara när det blir mycket blinkningar och nickningar. När man är ute typ i skolan, verkligen försöker hålla tillbaka det för att man orkar liksom inte med frågor varför gör det si eller så. Och så när man är hemma så blir det att allting kommer ut. Så att då märker jag av det mer. Och även typ när folk påpekar det ju. Ja, jag skulle också säga att jag märker av det definitivt. Men om jag gör någonting som jag tycker är kul eller är koncentrerad, då, jag vet inte faktiskt om det är så att ticsen liksom, om jag inte tixar eller om det är bara så att jag inte märker av det. Blir kroppen / musklerna trötta av tics? Ja. Det beror på hur stora rörelser man har. Men jag skulle säga, även om man inte ens har några motoriska tics, så man blir bara trött. Liksom psykiskt också av att liksom, alla svordomar eller alla liksom ljud, allting. Och man får också liksom mer intryck. Så man blir definitivt trött. Jag har haft mycket nickningar. Så det gick liksom, varför jag sökte hjälp var liksom framförallt för att jag gick runt och hade ont i huvudet typ såhär, alltså dygnet runt nästan såhär. Ja, och jag hade såna bet med käkarna så att det blev hål i tänderna och såna saker. Vad är den vanligaste missuppfattningen om Tourettes? Jag skulle nog säga att vi alla är lika. Man generaliserar, man sätter alla i ett fack. Men egentligen så finns det finns ett olika spektrum, skulle man kunna kalla det för. Ja, så alla har olika. Så bara för att jag har Tourettes betyder inte att vi har exakt samma liksom saker eller erfarenheter. Det är en vanlig missuppfattning att det ska hela tiden synas utåt och liksom... Man ska bara vara helt liksom crazy. Ja. Jag som aldrig haft ord eller svordomar, att det är en vanlig missuppfattning som jag har bara, men vadå, du säger ju inte fula ord, så då kan du ju inte ha det liksom. Hur vill du att folk ska reagera när de hör era tics? Jag vill väl bara att man ska prata med mig som vanligt. Ja, jag skulle hålla med. Det gör inga anmärkningar på det. Nej. Jag kommer nog inte ta illa upp om du säger ticsar nu eller gjorde bara det där tics. Så jag tycker inte mina tics är pinsamma längre liksom. Nej. Men det gjorde jag i början. Man borde nog vara lite försiktig med att liksom anmärka sånt. När jag var yngre och inte hade blivit diagnoserad trodde ju folk att jag bara, men kan du inte bara sluta, Majken? Och jag bara, nej. Eller jag visste inte själv, då hittar jag på detta. Det blev ju lite så här. Om jag hade kunnat sluta, då hade jag gjort det. Ja, men liksom. Verkligen, för det är inte något kul liksom. Sker det när man sover också? Bra fråga. Ja, jag vet inte riktigt. Alltså jag har pratat mycket i sömnen. Och typ gått i sömnen och sånt, men det har ju inte varit tics. Inte vad jag har märkt av. Nej, inte jag heller. Nej. Är det okej att skratta åt roliga tics? Om det är så att du inte känner den och sen börjar skratta, då... Jag skulle säga det är väl få som skulle acceptera det. Jag kan
skratta åt tics som jag har haft förr. Jag och mina familjemedlemmar brukar säga, men när kommer du ihåg när du hade det här ticset? Ja, men exakt. Och bla bla bla. Och även berätta för mina kompisar om alla tics jag har haft och sånt. Mina nära kompisar och så skratta om det och bara så här, vad fan gjorde du det för? Ja, det är väldigt individuellt tror jag liksom så här. Jag kan tycka att det är kul ibland, men ibland är jag på ett sånt humör bara så här, men kan du bara släppa det? Ja. Alltså så. Ja, hur känns impulsen? Som om du kliar någonstans, om man vill klia, eller en blinkning. Jag har hört en beskrivning flera gånger också, att det kliar och nyser. Det är inte exakt samma känsla såklart. Men det är liknande den liksom... Spänningen. Ja. Vad händer om man försöker stoppa ticsen? Kan man göra det? Man kan skjuta fram ticsen, eller låter det? Ja. Alltså man kan, om jag känner att jag vill verkligen göra sånt ljud, men det är helt tyst, du kan bara sitta när man där med stängd mun och gör lite motrörelser och kan försöka göra något med tungan istället. Ja. Men det är väldigt svårt, men då kan det bli liksom att när jag väl kommer hem och försöker, alltså för det tar på hjärnan liksom, alltså energin att hålla emot. Det är liksom bara skönare om man gör det liksom. Istället för att göra en stor rörelse så kanske man bara man kan försöka göra det så att det ser mer naturligt ut. Ja. Men det tar som sagt väldigt mycket hjärnkraft. Har ni under den här intervjun känt impulser av tics och i så fall försökt stoppa dem? Jag har ju lite blinkningar och det har ju de ju säkert sett med tanke på att jag gör det liksom så. Men jag känner ändå att nu är vi i ett sånt sammanhang där om jag skulle göra lite tics så skulle inte folk bli förvånade med tanke på att det vi pratar om. Tack för att ni kom och berättade. Tack för att vi fick Tack komma. själv. Tack så mycket.